Vi ska skapa ett diagram och här har jag dataområde. Och jag börjar med att markera det. Jag väljer infoga och här rekommenderade diagram. Och jag kan välja något av de här. Vill jag ha något annat så går det också för sig. Här märker vi ett fel. Vi ser att det vi hade som kategorier så har blivit en serie och det ska vi ändra på. Om du väljer ett förhandsvalt diagram så är sannolikheten stor att det här diagrammen blir rätt. Vi väljer diagramfilter och här ner ser vi markera data. Vi kommer åt samma inställningar från andra ställen också. Kategori axeletiketter, så här är det valt som 1, 2, 3 och så vidare. Vågräta axeletiketter finns här och de är numrerade automatiskt från 1 till 10. Men du har tryckt på redigera och här som det finns en ikon på en tabell så betyder det att jag kan markera dem manuellt. Och jag väljer att 12 till 21 ska bli mina etiketter. Och jag såg redan att det blev rätt. Och här under serien så kan jag plocka bort månad eftersom det var mina kategorier. En blank serie eftersom jag hade en tom kolumn. Nu borde mitt diagram se rätt ut. Under den andra så kan jag välja då olika typer av diagramformater om den första inte duger. Och den översta ikonen används för att lägga till axelrubriker eller etiketter eller annat.